mina påsar som en frispark. Mina kjol och mina kino gillar vitknark. Aceton på vågen får det smaka mäskal. Gatan upp på gatan ner i nya Teslan. Lär mig snabbt, ingenting kom belärs på. Räkna cash i din hand för min skärsår. Fina färd, nu snäv ger det näsblod. Av lucken till stan, det går klick som en träsko. Fem lax i Sayara. Fem lax, delar den på fem blir nada. Bara vi fördelar den, delar den. Ingen ser mera sen. Tjo allihopa, välkommen till podden Nimos. Nimos. Ikväll har vi äran att gästas av tre väldigt framgångsrika entreprenörer. Vilket är, om vi börjar med Babak Azarmi. Sen har vi Barakat. Barakat, yes, yes. Och ditt efternamn var lite klurigt. Vänta, förlåt mig försöka en gång. Jebrahadi, Jebrahadi. Uff. En kraftfull remix. Säg en gång, bro. Jebrahariat. Jag blev typ nervös när jag skulle säga det. Det var det. Den var lite svår. Många, många versioner. Alltså, det. Så det där är lugnt. Och Milad Mohammadi. Perfekt. Det var lite lättare. Iranier till iranier, så här, du vet. Välkomna, grabbar. Tack så mycket. Till ni var här. Verkligen. Vi uppskattar att ha er här. Ska vi bara nämna att vi sitter på Hotel at 6? Vi ska inte lämna det. Vi ska alltid vara strukturerade med vad vi är. Nämna det, fan. Okej. Nämna. Nämna han. Jag tycker lämna. Nämn. Vi är på Hotel at 6. At 6. Ja, at 6. Ja, vad sa du? At 6 heter den. Jag vet inte om det är ett snabbelag. Nej, eller AT, AT. Det är bara AT. Ja. Men det hade passat bra med ett snabbelag också. Det är faktiskt Stockholms andra femstjärniga hotell. Ja. Jag hade fel, jag sa hotell Grand. Det var tredje. Ja. Vad andra? Ja. Stockholm måste steppa upp sitt game. Ja, lite, men det var väldigt fräscht här. Vi tog en liten sväng runt om. Ja. Jättefint och jättefräscht. Ja. Och där bredvid? Hobo. Hobo. Ja. Det låter ganska häftigt. Hobo. Är inte det så här luffare? Ja, inte Hobo. Jo. Alltså jag hade möte med dem. Och deras svar till mig, jag frågade dem efter att jag hade haft möte typ en timme. Så bara, vad står förkortningen Hobo för? För jag vet ju vad det betyder. Mm. Så hon sa, nej men vi vill reclaima tillbaka ordet Hobo. Allvarligt, sa du? Mamma, va? På vilka grunder? Ja, vi gick upp, vi reste och så gick därifrån ganska direkt. Alltså. Är det E med oss eller R med oss? Ni är. Vi sa, de bara... Det jag gillar med Barakat, det kan jag kasta ur mig. Det är att han är en sån som påminner mycket om mig själv. Speciellt det här med live sessions och hela det. Du har ingen sån där grej. Nej, jag har ingen sån där grej, men jag ska... Alltså, han är en sån där... Alltså, jag har tjock många. Du har tjock många också. Han kommer vara som en sån här storebror som man förföljer resten av livet. Ja, min brors har! Och förutom det, ni båda är att blondera någonting med skägget. Eller färga. Inte bara det, faktum. När jag kollade på era program, jag kollade det. Det var någon av programmen då hade du bara... Alltså, det var surap alltså, på honom. G. Dixon. Så jag tänkte, jag måste... Helt rätt. Sleep, men bror, jag ska säga den här grejen. Jag ska säga, alltså bror, alltså du är klar. Jag ska säga till dig som jag sa till Babak igår. Jag är bra, du är fantastisk. Men alltså, hur var det du själv som var det du som tänkte på det här med mustaschen eller? Nej, mustaschen, den är faktiskt, den är naturlig. Jag har inte gjort den alltså. Det är många som tror det, för jag jobbar med så här vithetsnorm och sånt. Precis, så precis. Nej, det räcker. Det är många som tror det, men jag har inte gjort det. Det skedde sig själv. Jag hade en hudsjukdom som heter vitiligo som Michael Jackson hade. Mm. Så okej. Okay. Alltså, det gick väldigt djupt ner. Okej. Men jag brukar säga så här att jag är världens schysstaste asshole. För att min läkare, vad de gjorde var att de gjorde en operation. Det kallas för så här melanocyttransplantation. Jag vet inte om ni känner till det. De tar till friska celler från götten. Alltså de hyvlade som ost, det är fett konstigt. Jag låg på mage och de hyvlade. Och sen de transporterade det till alltså de såser över det här. Det är så här jätteavancerad teknik. Ja, det låter Gjorde du det här i Sverige? Gjorde du ingreppet i Sverige? Ja, i Sverige. Han heter Mats Olsson, fall någon har det här är samhällsinformation, inte reklam. Shout out till Mats. Ja, fall någon vill behöver ha det här problemet. Det är ändå ett problem. Så. Ja. Efter det han märkte att jag var nervös så sa han så här, nu Barakat kan jag säga att jag träffat världens schysstaste asshole, sa han. Jag säger det till folk, jag var en asshole. Jag bara, fast jag men alltså det måste ju vara väldigt många som frågar samma som mig. Ja, hela tiden. Alltså, hela tiden jag tycker om när folk frågar, det är jobbigt när folk tittar bara. Okay. För jag tänker, har jag något mellan tänderna? Ja. Eller så här, jag har ju tänkt på en sak. Kavajen för tajt, vet jag skapar ångest hos mig. Jag har ju tänkt på en sak, när jag gjorde det här är ju ganska nytt, det är bara någon vecka. Och det mer... har du gjort va? Ja, jag vet. Men grejen är... Men min ny grej att det skulle ju bli så här. Men så jag var hos
en kongolesisk, han bara, but you have to put it longer, you know, and after 3 weeks we have to come back and fulfill this. Och då sa jag så här, okej, men sen då, ska man ha, så grej, min tanke är att min ska bli lika vit som din. Lycka till, brorsan. Det kommer inte gå. Det kommer inte gå. Det är det som är det sjuka med det. Det är naturligt. Det är som att man har gjort det, det är så här symmetriskt och typ. Ja, men ja, det är en gåva från Gud, får man säga. Grattis. Tack så mycket. Det är en självklar grej du har. Ja. Så berätta lite. Vi ska, nu när vi medan vi är på dig, så här, berätta om hur kom du in på det här med, alltså jag har ju läst lite och kollat lite research. Babak trodde att vi inte skulle göra det. Men jag ska vara ärlig. Jag vill ge dig den här. Tack bro, jag uppskattar det. Jävligt grymt, så som du har gått ner i vikt de senaste, jag har stakat dig. Så du har gått ner i vikt, bro, du har blivit tamam. Jag såg en snap eller någonting sånt där. Jag tränar ju också ganska mycket som ni ser. Men jag såg de där grejerna du gör på gymmet. Ja, det är grejer alltså. Vad gör du? Står på ett ben och alltså, du gör värsta alltså, grejerna. Jag har en PT som heter David Essam, han faktiskt, han hjälpte till att transformera mitt liv. Jag gick till honom, jag bara... Och det har gått jättesnabbt. Jag menar, i oktober var du lite kisko. Ja, alltså jag har gått ner 16 kilo. Framförallt det, jag sover bättre. Från när? Hur långt på tidsspannet? Jag började hårdträna i förra sommaren. Och sen från ungefär juli till november typ. Då körde jag nästan 5-6 dagar i veckan och började sköta kosten. För att allt handlar om kosten, för vi tränade typ 6-7 månader innan, men jag ljög om vad jag åt. Så min Peter, han är prov, så han säger, det är något konstigt, han bara, du borde gå ner x antal kilo i veckan. Men jag ska vara helt ärlig, så, men jag hade det som kallas för emotional eating. Så jag brukade det var liksom, när man börjar träna på riktigt, man får gå ner till rötterna till varför man gör som man gör. Och det blir en helt annan härva. Det är frågan beteendemönster och hälsa. Det var faktiskt så det började, så jag vill lite så här, så det inte blir för mycket fokus på viktnedgången, utan det är mer att man går upp i livskvalitet faktiskt. Det är själsliga liksom. Ja, exakt. Så jag brukade berätta, så han bara, det är något konstigt, vad äter du egentligen? Så jag bara, nej men jag äter det jag ska äta. Typ. Så han bara, det är fett skumt, det gick typ 2-3 månader. Men jag brukade varje fredag, jag kom hem, jag tog en Uber till Flipping Burger. Odenplan. Fina från grejer. Södermalm, jag åker dit hela vägen, de vet exakt vad jag ska, jag beställer dubbel cheeseburgare. Pommes, den såsen man får till. Och en choklad milkshake. Alltså jag hör att det vattnas inte i munnen. Nästan varje fredag och lördag gjorde jag det. Tills jag insåg att så här, med det där så kommer jag aldrig liksom hamna i det hälsosamma mönster som jag vill hamna i. Och det innebär ingen öl också, ska jag säga. Men däremot kava, det innehåller bara 115 kalorier ungefär per glas. Det är okej. Så det är typ den korta historien. Ja. Det är den korta historien. Men... hur som helst, hur kort den än må vara, så är den storslagen. Tack, för att jag ser verkligen, och jag kan säga till dig att vi har träffats en gång så här, jag tror någon gång på kåken så var det tjena så här. Och jag är så här, jag har en skada som jag försöker att reparera till och från, det är att när jag ser folk för mycket på sociala medier, så kan jag få mig att jag känner dem. Det är som när man var liten och såg så här filmer, och så såg man en filmstjärna, sen på stan man bara upp så här. Och så jag bara kom fram till dig, jag bara tjena, du bara tja. Du bara vilken weird tjena. Men vi släpper det. Sen nu idag, så det var första formella mötet. Jag vet inte om det har hänt. Men det har hänt. Det kan vara så. Det var på kåken. Det är inte så länge sedan. Det är rätt länge sedan. Det stämmer säkert. Du är på kåken ganska ofta. Han är på kåken ganska ofta, precis. Jag är nästan aldrig där. Det var ett tag sedan. Men i alla fall, men det jag vill säga är att det märks tydligt. Keep it up. Imponerande. Tack så mycket. Och dina föreläsningar, du alltså... Vad föreläser du om? Exakt. Jag föreläser typ om så här, normer, mångfald, inkludering och kommunikation i princip. Men väldigt mycket typ hur man kan, alltså hur det här förändringsarbetet kan ske i praktiken. Så delvis så har jag föreläser och utbildar, men jag driver också ett eget bolag som är så här, en förändringsbyrå brukar vi säga. Som jobbar väldigt mycket med kommunikation, utbildning och så här... det som kallas för diversity management, det vill säga vi hjälper kunder att implementera. Så här privatpersoner? Alltså typ myndigheter, företag, det är lite olika de som hör av sig, men det är folk som behöver hjälp i komma igång. Det kan vara allt ifrån att skriva en jämlikhetsplan till att utbilda alla personal eller producera utbildningsmaterial. Jag började som enskild konsult, men nu är vi ett team. Så vi heter Demokratim. Demokratim, bra ord. Det är värt att nämna så här att Barkat är en av de främsta i Sverige på demokratifrågor. Så
Han är väldigt ödmjuk just nu. Det märks inte nu, men jag rådnar faktiskt. Det märks inte. Black skin privilege. Du gillar inte ordet färgad. Skulle du kunna vara statsminister? Förlåt. Det var två. Vilken skulle du kunna bli statsminister? Ja, alltså jag tänker så här. Det är inte bortom min mentala horisont. Det är det inte. Men det ligger inte på tapeten just nu. Jag trivs som entreprenör. Och få hänga med fantastiska människor som de här två. Jag tror Barakat är den enda som hade fått SD-väljare att byta sida. Så. Jag tror det. Så. Jag rådnar igen. Bara så ni vet. Det bara jag brukar alltid säga att Barakat lär folk att inte vara rasister. Det, den enkla. Fantastisk definition. Alltså. Mycket kärlek i rummet. Alltså. Jag uppskattar det. Jävligt kul att vara här, ska jag säga också. Kul att ha det här. Och jag är inte hiphoppare heller, så jag tänkte såhär, vad ska jag prata? Det är lite life goal ändå. Alltså. Bara, skål verkligen. Ni måste, vet, det är inte bara vi inriktar oss inte bara hiphop, utan det är mer. Det är fett alltså. Grymt träffa folk alltså. Skithäftigt. Vi ska ta tag i dig lite mer sen. Wallah. Brambro, läget Milan? Det är bra. Jag mår bra, tacksam för att jag får vara här och träffa alla er. Ja. Det är en ära. Jag känner den här personen Aras som är bakom kameran. Sanningen det är Aras. Sanningen. Glöm inte han på alla instanser. Verkligen tacksam, och jag ser upp till er för att jag har följt er. Han har berättat om coolt. Er sen tidigare. Jättehäftigt. Hur mycket tack. Ni har utvecklats och sådär. Tack så mycket, Milad. Det är bara fortsätta. Och så. Och på tal, alltså på tal, har du sett han? Jag har sett dig på YouTube några år sedan. Du var i Rinkeby, tror jag, Folkets hus. Ja, exakt. Yes. Det där 7 år sedan. Det var så länge sedan, exakt. Så jag kommer inte ihåg något. Jag kommer ihåg den där. Kul. Ja, på tal om att se upp till, vi hade en diskussion som var väldigt intensiv. Jag och Arjan, vi brukar ha ganska, vi brukar tro att vem som är smartare än den andra. Jag vet inte. Idag så tror jag att du vann. Ja, men lite, ja. Det kändes som du vann. Du var typ smartare än mig, Jani. Ja, men jag kontrade lite. Jag sa Jani efter också. Varför inte jag är med i den där grejen? Nej, det känns... Du är smart, brors. Yngsta juristen någonsin. Och statsvetare. Jag skulle komma dit. Alltså, jag älskar den där storslagenheten. Jag måste behålla min värdighet. Du måste verkligen behålla din värdighet. Får du skjuta lite från höften sådär. Yngsta jurist, statsvetare. Du har tre... Drömfångare. Dreamcatcher, det står ju på din Facebook. Ja, så jävla coolt. Ja, tack. Har du tatueringen också som alla så här folk? Någon vilsen indian så här. Jag har andra tatueringar, jag kan visa dig. Men... Jag kommer in en sekund, jag vill också säga så till det här CV:et så vill jag också lägga till en jävligt fantastisk person. Jag har lärt känna han senaste 2 åren kanske och... Jag kände till alla de här grejerna. Jag hade stalkat han på YouTube och de här grejerna. Men också en otroligt så här, givmild, generös och så här, fet person att hänga med. Verkligen. Cool. Alltså, det är mycket vänskap. Kärlek i det här rummet. Det tycker jag är nice. Alltså. I den här världen, man måste hålla varandra nära och ta hand om varandra. För att tyvärr, vi lever i ett samhälle som segregerar och separerar oss. Mm. Även vi liksom, som har annan så kallad bakgrund och liknande. Vi konkurrerar mot varandra, absolut. Men det ska inte vara så, utan vi ska hålla varandra hårt, kärt och kämpa tillsammans. Så. Mm. Och berätta lite för mig om det här med kämpa. Du kommer från Persien, eller Iran? Iran. Jag säger alltid Persien. Säger man Iran eller Persien? Man pratar persiska. Man pratar persiska. Nej, men, jag svär, bro, jag säger alltid Persien. Hafez och Zarathustra och Ahura Mazda. Jag fastnar i det där förgångna. Bro, jag är uppfattning som är från 30-talet. Han behöver gå på en av mina målläsningar. Men Victor, du var inne på någonting. Nej, jag var inne på Ahura Mazda, höll jag på att säga, men... Jag var inne på, men berätta lite om hur du kom till Sverige och liksom berätta om din bakgrund lite grann. Du får säga det själv. Min bakgrund, vad ska jag säga? Jag växte upp i Västerås i orten där och tidigt i mitt liv så bestämde jag mig för att jag skulle bli någonting. Och jag har varit väldigt lyckligt lottad med föräldrar, så som våra föräldrar har offrat sig själva för barnen liksom. För mig och min syster, och tack vare dem så fick jag en drivkraft. Och min ursprungliga plan var att bli diplomat, så jag pluggade dubbelt på universitetet, men sen insåg jag att jag ville göra en annan typ av förändring istället för att gå in i strukturen, vara lite utanför strukturen och bygga upp mitt egna. Och jag märkte att jag var väldigt kreativ och så här, gillade att starta och bygga saker, så min dröm har alltid varit att starta en skola. Så då gjorde du det?
tillsammans med mina bästa vänner. Det är så jävla häftigt, alltså, förstår du? Så vi har startat, jag, Amir och Helja har startat Järva skolan i Kista och vi ska bli Sveriges bästa skola, men vi vill skapa en ny modell för hur en skola bör vara i förorter, i socioekonomiskt drabbade områden i Sverige främst, och hur man jobbar med barnen, hur man jobbar med föräldrarna, hur man jobbar med området. Och... Men för, är det en friskola? Absolut, ah, men icke-vinstdrivande, så vi är en stiftelse. Fan vad grymt. Så vi har lagt ner blod, svett och tårar. Det har gått 8 månader och det har gått väldigt bra. Mm. Och det är hårt arbete och vi får se vad som händer. Men det har varit vår dröm och vi ska se vad som komma skall. Mm. Väldigt inspirerande. Mm. Jag jobbar själv i skola och det behövs mycket, tycker jag sånt där. Det är så när man hänger med Mila, det kan komma en sån här spontan föreläsning när som helst. Tror i läget så kan han börja köra en sån. Men jag bara tänker så här, jag bara kom på snabbt. Finns det fler, vad säger man, skolor som inte är vinstdrivande? Det finns, absolut. Väldigt få. Mm. Men alltså vår ideologi och värdering handlar om att så här... Egentligen vår vision är att vi inte ska finnas. Alltså att alla skolor i Sverige ska vara likvärdiga. Alltså det är vår vision. Och det finns en skolsegregation som gör så att skolor i orten i runt hela Sverige har blivit väldigt så här, allt ifrån nedskurna till väldigt dåliga resultat. Så vi vill förändra på den steken. Och folk frågar mig varför går du inte med i politiken, blir riksdagsledamot eller vad som helst. Någon dag kanske, vi får se. Men jag svarar på den frågan att vi vill hellre starta vår egna grej, inspirera andra och kanske bli en modell och en förebild för andra skolor. Så. Det känns som att gå in i, som du sa, att plugga det där och gå in i det där, kanske svårare att ändra strukturen sådär. Absolut. För skolplanen har sett ut som den gör i länge som helst. Absolut. Liksom. Men grymt, jättegrymt initiativ att gå den vägen istället. Så lyckligt lottad att känna dessa två personer och vi har samarbetat på olika sätt och lärt varandra om olika saker och peppa varandra och sådär. Så vi får se vad framtiden, vi kanske gör någonting tillsammans, vem vet. Liksom. Mm. Så. Det är mäktiga, det är många mäktiga selfies i våran, jag vet det, sms-kamba. Det är så, va? Det kan dyka upp från vart som helst. Babak. RMH. Third Culture Kid. Babak, ska man gå direkt? Hur ska man gå? Ska man dyka? Ska man fråga eller ska vi bara... Eller ska vi bara... Jag kan säga så här då. Om presidenten och statsministern är här så är jag lite utav kulturministern. Ja, men visst. Och, alltså, vet du att det där var faktiskt en tanke jag fick. Det är helt sjukt. Du är entreprenör av rang. När jag tänker på dig så tänker jag på det som jag läste lite igår. De på marken, plattformen. Och det är inom musik, det är inom fashion. Alltså du är liksom, ja, du är överallt. Och berätta om din vision. Som du hade och din vision som jag har. Är det samma vision som du hade för 10 år sedan? Vi kanske ska nämna till våra lyssnare vem, alltså du kanske ska presentera dig till att börja med. Om inte de som inte vet. Men jag vet inte hur ska jag presentera mig. Jag lade ner mitt bolag igår, så jag vet inte hur jag ska säga. Tanken kan inte vara samma. Nej, men min vision är nog, den ändras nog hela tiden, samtidigt som den håller sin röda tråd hela tiden. Det handlar väl väldigt enkelt om att hela tiden störa ordningen. Precis. I allt som vi gör, bara störa ordningen. Och det är därför jag blir bättre. Så inspirerad av de här två bröderna här, för att vi har någonstans i oss att hela tiden störa ordningen. När någonting ser likadant ut hela tiden, till exempel med skolan, bam, hoppa in och bara så här borde skolan se ut. När någonting ser likadant ut i kontor, affärer etc, så bam, steppar. Men för din del, det har varit musikbranschen. Det har varit musikbranschen och culture vultures, det är liksom där skulle vara störas. Ja, verkligen. Så, men jag bara, för mig är bara så, musiken är bara en avstamp till att men det var lite där du kom in. Exakt. Jag har rappat, producerat, managerat. Vet du, jag har sett dig när du var på scen.
Obi Trice. Det här vill vi höra. Ni var förband. Fett länge sen. Fett länge sen. Det var där jag såg er första gången. Jump Shit. Off Records. Bro, du måste köra. Du måste köra en vers. Du måste köra en vers. Men vad heter det? Det var Adam Tens. Det var massa folk på scen. Och då jag kommer ihåg, jag såg dig på scen. Det var där jag såg. Ja, det var våra campusklickdagar. Ja, exakt. Där större ordningen var på en helt annan nivå. Där större ordningen handlade om att, du vet, precis, större ordningen ordentligt. Gå in på klubbar, sno så mycket flaskor som det går. Se till att bli utkastad innan natten är slut. Men vi är fortfarande på den där. Ta nattbussen hem. Men berätta, sen du startade, ni startade RMH, eller så här, berätta lite om den resan tills igår eller förrgår eller vad. Ja, men RMH, det startades mest för att jag försökte hela tiden ta mig in i musikbranschen på något sätt. Jag kommer ihåg, jag ska inte nämna några namn, men jag gick till folk som är i musikbranschen idag också. Bara, jag kan bära dina skivor, jag kan göra det här, jag kan hämta kaffe, jag kan göra vad som helst. Men fanns inte det här öppna. Mm. Det var så här, folk hade sina mappar och sätta sig själva i någonstans. Så det var då jag skapade Respect My Hustle. Lite därför namnet heter så också. Fram tills idag så har jag trott på en vision. Jag har haft det här bolaget ungefär 12 år. Även om vi sa igår att vi firar 10. 10 ser bättre ut än 12 år. Ja. Men jag har haft en 10. Kompis, en 10 är alltid en 10. Och var det en så är det en 10. Det är förändringssiffra alltså. Men under hela den här tiden, den har bara handlat om att bara få folk att respektera det vi sysslar med. Nu i år, jag är alltid pepp. Jag kan alltid jobba hur länge som helst. 20 timmar per dag, vad som helst. Men i år, jag har känt lite annorlunda kring vissa saker och ting. Så jag tror att det har varit så här, mättnaden. Att så här, namnet, den uppfyller inte vad vi ska någonstans. För att det känns som det har uppnått. Ni har passerat det, känner du? Typ. Ja, men jag känner att så här, folk respekterar det vi gör just nu. Nu är det, alltså, om jag ska säga att så här, jag jobbar fortfarande på det sättet där jag slår från underläge eller jobbar på ett sätt att folk ska respektera, det blir fel mot det målet som vi har idag, 2017. Ni känns ju mer som en label, alltså som ett skivbolag. Ja. Som en, det är det. Vi har varit skivbolag typ i 2,5 år. Vi har typ aldrig varit ett skivbolag heller. Det har varit ett löst kollektiv egentligen med människor som har sysslat med massa kreativa saker. Bara fött drömmar. Återigen, en koppling som vi har här. Vi pratar väldigt mycket om drömmar. Det är viktigt också. Det är så här, jag kommer ihåg, vi var på någon vänsterpartiet-grej för några år sedan, 1 maj. Och då vi pratade om så här, nå dina drömmar. Och det är ganska mycket emot egentligen vad Vänsterpartiets så här, grund är. Det är så här, om man vill så klarar man typ. Så här. Jag kommer ihåg att det var många ledamöter som gick ut från det rummet idag. För att de kände inte att det var passande i vad vi stod där och preachade. Men det är det som... Det är det som jag tror att vi allihopa, speciellt ungar idag, de behöver verkligen några som berättar för dem hur du kan förändra saker och ting istället för att hela tiden slå nerifrån. Idag bestämmer de mer egentligen vad som händer i kulturen än de egentligen vet. För att appropriering har blivit så himla enkelt att bara ta och springa med det. Så att jobbet nu efter RMH, det kommer handla mest om att jobba på de grunderna. Att visa att vi äger kulturen på något sätt. Alla de här ungarna som jag träffade idag, 17, 18, 19 år, de var mer entreprenörer än jag var vid 28 års åldern. När jag hade börjat förstå saker och ting. De är superentreprenörer och jag brukar ta upp ett exempel jävligt mycket. De här Ghetto Superstars-killarna i Rinkeby. Som becknar skivor och sådär. Ja, precis. Men de, för typ en månad så hade de fest på i Rinkeby. 1500 pers gratis. Kom in, festa. Och de hade världsartister, UK-världsartister som kom dit och uppträdde. Och alltså, basically, om en bokningsbolag idag skulle boka dem så hade de säkert vill ha mycket pengar, fina hotellrum. Ja. Men så att runt om i världen, det har byggts upp områden som Milad sa också, som står utanför den så här socioekonomiska.
de talar till varandra. Alltså mm. det är superenkelt. Vi har nästan en parallell telefon till varandra där vi kan prata med varandra och förstå varandra mm. väldigt mycket. Så det är typ det vårt arbete har gått in på mer. Mm. I att så här, connecta de här värdena. För de ja. Finns överallt typ, i hela världen. Ja. Så det som många tror med det här resigning av abdikeringen av RMH häromdagen. Mm. Det är ingen kupp alltså. Nej, det är ingen kupp. Det är verkligen lägga ner. Och visa alltså, jag tycker det. Men var det verkligen, förlåt, var det verkligen så att ni satt där helgen och så bara plötsligt, ja men då gör vi det. Då lägger vi ner. Men kom på det i helgen. Så? Jag och Nils pratade i telefon. Så tog han upp det bara, shit, har du någonsin tänkt på att lägga ner? Jag bara, fan, jag har gjort det typ 2 gånger men jag har inte riktigt vågat. Så bara, fan, okej, vi gör det. Så träffades vi måndags, tog en bild mm. och sen slut. Men för att också... Men vad sa alla artisterna då när du pratade med dem och kom på det här? Liksom? Vi har byggt en plattform där alla våra artister står på sina egna fötter. De har mm. egna aktiebolag, de står på sina egna fötter. Så vår plattform har varit väldigt platt också. Den är mättad, det är så att vi har liksom jobbat sådär, på. Eller? Vi har inga kontrakt mellan oss. De äger sina rättigheter till sin musik. Så att det var inte några svårigheter egentligen att prata med dem. De var så här, ja men fan, känner du för det så känner vi. Vi har ju, alltså, vi har ju byggt många hörnstenar i vad RMH är för någonting. Så mm. det blir väldigt enkelt. Det hade varit svårt om vi jobbade som ett vanligt bolag och sen ända bara bestämde oss, nu lägger vi ner. Det är mycket juridiska och massa prylar. Det skapar panik hos folk och du vet, de har ingen, det är det. I samhället just nu finns inga bolag som bygger nät så att man kan falla tillbaka på när väl systemet inte funkar. Mm. Och hos oss, systemet funkar, men vi har redan byggt nät åt dem också, så det är väldigt enkelt att falla tillbaka på någonting, att säga, okej, okay, vi vet vad vi gör varandra väldigt mycket, så det är ingen kärlek som har gått förlorat. Älskar dem allihopa, men men de men förstår nog också, vi behöver blev gå tillbaka. För dig personligen, kände du någon? Jag svär, inte en enda. Inte en enda. För jag kände sorg till och med. Men jag, och jag har ingenting med saken att göra. Jag blev typ så, jag bara, boll, det kom lite som en chock. Ja, men lite sådär. Men jag är människa. Jag ska reagera sådär. Ja, men jag är sådär. Jag, bara, jag blev lite så drabbad. Jag tror många tänker det är PR-kupp. Det är såhär, nej, det är ingen PR-kupp. Just det, jag blev lite ledsen. Jag satte på I'll Be Missing You med Puff Daddy. Mm, det var enda gången jag blev lite, lite rädd. Så filmar du RMH-tröjan. Jag tror också att det tolkas som en PR-kupp ser väldigt mycket mer om världen vi lever i än hans faktiska handlingar. Mm. Alltså att varför skulle det inte kunna vara att du kommer till en plats i ditt liv när du börjar känna en viss sak, du följer dina känslor och du vill omformulera eller omvandla din plattform till någonting annat. Jag menar, folk tror alltid att det ska finnas en baktanke. Alltså, vi har de här samtalen hela tiden. Jag har ju privilegiet att känna honom. Vi pratar ju hela tiden om det här. Så det, för mig var det inte... Det är klart att det var lite av en chock, men det var inte så här, det är en PR-kupp. Ja, men jag tänkte så här, jag har följt hans tanketråd tillräckligt länge och följt hans arbete för att veta att det störde mig lite att många gjorde så här en ytlig läsning av vad som hände och att det direkt blev men det är en PR-kupp Men det är svårt för folk att veta som inte. Absolut, det är sant, men jag tycker också jag tror att det är lite symptomatiskt för hur vi generellt tänker att vi drar så här förhastade slutsatser och tänker att det måste vara. Sen har många trott också att RMH är ett skivbolag och sånt. Absolut. Det inte är. Exakt. Men absolut. Det har varit en liten luddig identitet, det stämmer. Trodde när första gången du läste nyheten, kände du av att det var PR-kupp? Nej, jag tänkte mer så här, varför, och jag ville bara veta så här, alltså, hur kommer det sig så. Men sen läste jag någon intervju med dig, tror jag, på... Som jag skickade på Sveriges Radio-grejen. Ja, kanske. PR. Och då förstod jag lite mer. Men du nämnde, förlåt. Jag tänkte bara, Babak säger inte det här, men det är väldigt viktigt tycker jag att vi säger det, för att han är en väldigt ödmjuk person som inte framhäver sig själv. Han har krigat för sina artister, de har lyfts upp, de har blivit störst i Sverige, de är duktiga. Men Babak har en stor hjärna i den här urban-scenen i Sverige som är väldigt så här, självständig på något sätt. Och den krediten han förtjänar har han inte fått. Jag menar, han har krigat i 10-15 år, det håller jag med, gjort någonting från faktiskt. Ingenting och typ så här, vunnit totalt... Hur många priser som helst, alltså för hans artister. Och du vet, han jobbar 24-7, det är folk, han sover på kontoret. Du vet, så, alltså han sover på kontoret. Han är ödmjuk, han är snäll och jag har känt honom i snart 7 år kanske. Och du vet, han har alltid gjort sin grej och
det är dags för Sverige att ta upp honom. Alltså, det känns verkligen framhäva honom. Det känns så lite som... vad vi ser fram emot, Babak, är att du ska ta en mer framstående roll. För att folk i det här landet behöver dig mer än någonsin. 100%. Absolut. De behöver se ditt ansikte, de behöver lära känna dig och att du har gjort saker på ditt sätt så att andra kan också göra saker på sitt sätt. Men Babak, det blir ingen vad säger man, post på, eller vad man säger, på Universal eller någonting. Det blir inget sånt, va? På vad? På Universal. Nej, absolut. Oh my god. Det är det sista som skulle hända med. Jag vill bara kroka lite där, och det är ett perfekt sätt att beskriva hur han är en så här hårt arbetande broder, och att det behöver lyftas fram. Det är härom veckan vi skulle ha ett möte, och ingen av oss tänkte tanken att det var en röd dag. Så jag var helt på det klara att vi skulle ses. Han var också det. Så jag skickade sms. Jag var, jo, ses vi klockan 2. Han var, bror, jag såg att det var röd dag alltså. Så jag bara, det var första gången jag tänkte på att det var röd dag också. Så det är verkligen så här ett vittnesmål om att han... Och så allting det som Milad säger, jag håller 100% med. Liksom. Det, tack, bro. Det här samhället har mycket att lära av. Det sättet jag tycker du arbetar, men också det sättet som du... Alltså de tankar och idéer som vilar i din kropp. Alltså vi alla, jag lär mig jättemycket av att prata med varje dag, och det är samma med Milad. Ja, fan, samma här. Alltså, det är viktigt att säga det. Sen, jag vill bara kroka en sista gång. Jag ser alltid hur många gånger? Jag ser alltid så här, så jag pratar ett och lång tid. Det är kommunikativ taktik jag har. Kommunikativ taktik. Det här är min idol, grabbar. Det här är nya jag. Jag skulle säga, det som Milad sa innan också, jag tycker det är viktigt att prata om det, för det finns någon idé där ute om att minoriteter eller människor som rasifieras inte hjälper varandra, att vi konkurrerar ut varandra. Det verkar finnas någon sån idé. Jag stöter på den här och där. Jag menar inte att alla går och bär på den idén, men jag märker av den här och där. Och jag tycker att det du sa är viktigt, att så här, vi är många som inte gör det. Alltså som träffas, delar information, nätverkar och ger varandra kärlek och peppar varandra hela tiden. Det händer konstant. Och jag tycker det är viktigt att kasta ut det. Som till exempel det du pratar om, att de här kidsen, de är mer entreprenörer än vad vi någonsin var på många nivåer. Och de behöver höra det. Jag var typ över 30 när jag fick diagnosen entreprenör. Jag ser det lite som en diagnos, för man beter sig som man beter sig. Man jobbar, man sover på kontoret, man jobbar röda dagar. Du krigar för en grej, du kanske går igenom depressioner, det är jobbiga perioder, allt det där. Jag tror vi alla kan skriva under på det. Men att de här kidsen, att de får en chans att förstå att någon säger, det här är faktiskt det du gör. Jag jobbar med spoken word, med revolution poetry förut. Och många av de här kidsen visste inte att det var poesi de höll på med. De visste inte att det var spoken word. De kunde inte riktigt alla gånger förstå att de ägnade sig åt viktigt kulturarbete, eller att de hade berättelser som var värda och viktiga att berätta. Och vi kunde uppfylla en funktion där vi kunde säga, så här, det är det här ni gör, här är er plattform. Och jag tror nyckelordet är just plattform. Min vision är att skapa plattform för att andra människor ska kunna bli stärkta, och där vi kan stärka varandra. Så jag vill någonstans slå hål på den här myten. Och det här är inte riktat mot någon särskild instans eller särskild person, att vi inte hjälper varandra. Det gör vi hela tiden. Och jag har så här tusentals exempel på det. Varav de här två exempel. Så det är viktigt att bara nämna det. Så jag blir glad bara att du nämnde det. Och nu har jag inga fler inkrokningar att göra. Jag släpper taget. Drop the mic här. Men en grej som bara följde på det Barkat sa, att en grej som gjorde mig väldigt lättad till att släppa RMH var just det här med att tänka på hur ungdomar är idag. Idag hela vårt liv går ut på att man ska bygga någon sorts av varumärke. Influencer har tagit över, etc. Men vi har slitit, alltså jag har verkligen slitit till att bygga RMH, vad det är för varumärke idag. Att döda den var just en av mina sätt att berätta att så här, nej, alltså kolla, här vi kan bryta av det här. Du kan bryta av det du sysslar med när som helst. Ditt tankesätt och vad du sysslar med i samhället, det ska hela tiden vara förändligt om du ska hänga med. Om vi inte är förändliga, vi kommer bara fastna i bubblor, och vi vet ju själva, vi har vänner runt omkring oss som har fastnat i bubblor, och vi vet vad bubblor gör. Det gör ingen tillväxt här i hjärnan alls, alltså. Babak, du ger mig en, alltså jag har ju fått äran att lära känna dig också något år eller två och sådär, och det jag har sett, utan att vara övertydlig, precis som grabbarna säger, man kommer på en spelning, Så är du där, pam, pam, pam. Det är som du liksom är avstängd bara för dina artisters skull. Och precis, alltså jag håller precis med. Jag är fett avstängd. Alltså sådana grejer. Ja, men jag svär på, jag bara, du var inte nu, bro. En tröja, jag bara, den där hunden, du var inte nu, bro. Inte nu, ja. Bara, inte men det är nu, viktigt, bro. Det är ingen som bryr sig på det sättet om artister, alltså. Det är verkligen så här i sidosatt, alltså. Gör du inte pengarna till det bolaget, så har du ingen personlig
hjälpare vid sidan om dig någonstans. Mm. Det är det jag vill visa med RMH också. Att så här, men en tanke som får mig att tänka, när jag tänker på dig så här rent spontant, så blir det att jag tänker på du har väldigt stark integritet. Du känns som en kille som skulle kunna säga nej till någonting som, alltså nu när jag säger det så låter det logiskt, men för vanliga dödliga där ute, men typ ett erbjudande som erinrar pengar på kort sikt. Mm. Men hellre skulle du kunna kanske vara hungrig för på lång sikt lyckas. Alltså om jag förstår mig rätt, nu kommer jag inte med specifikt. Han tackar nej till tårtbiten för att äta tårtan. Sådär, ja. Lite sådana där grejer. Och så känns du, också jävligt, jävligt modig. Ja. Alltså att ta ett sånt här beslut tillsammans som du gjorde med Nils då, bara på telefon. Men utöver det så finns det andra små saker som jag har sett. Jag läser ju människor också ganska mycket och liksom bilda min egen uppfattning, så känns det som du är jävligt modig, du är liksom alltså att ha en sån här grej som RMH och liksom någonstans bara utan en synlig plan. Nu kanske du har en plan som är privat och det vill jag respektera, men du kom på den igår natt. Ja, men förstår du, och det är liksom bara en sån sak. Var kommer det ifrån? Det här, är det från din mamma? Alltså, jag har ju sett din mamma där också runt om och hon är så jävla härlig och så. Är det, alltså, är du, alltså förstår du? Ja, men det kommer nog från min mamma väldigt mycket. Men det kommer också från min ungdom också. Mm. Jag var fett avskärmat. Jag hade inga vänner. När jag flyttade hit, fett mobbad i typ tre år. Från Iran. Ja. Fett mobbad i tre år. Jag fick slå mig igenom de första tre åren i skolan. Sen efter de här tre åren när det blev lugnt, alltså mitt sista bråk på riktigt, det var faktiskt i sexan. Jag har inte bråkat sedan dess, hamnat i något tjafs sedan dess någonsin heller. Men efter det bråket, så skärmade jag av världen helt och hållet. Okay, ja. Jag levde i min egen bubbla. Du var till tapetblomman. Ja, väldigt mycket. Alltså, var det just det bråket som påverkade det? Var just det bråket som påverkade du väldigt mycket. Fortsätt. Dina metaforer om flik alltså. Fortsätt. Nej, men det var just det bråket som bröt av väldigt mycket av mitt sätt att se på världen. Min mamma hade alltid berättat om att världen är snäll, den tar hand om oss, etc. Besviken liksom. Ja, väldigt mycket. Mm. Så det gjorde så att jag till och med valde en skola som inga. Jag bodde i Vällingby, jag gick i skola i Huddinge varje morgon. För att bara säga, skärmade av från allt och alla. Du vet, gick en skola där jag kunde vara i tre år, jag var helt anonym. Alltså. Det var ingen som kände mig. Så jag tror de grejerna gjorde... Det kom en gräns till att man blir så besviken på allting runt omkring. Till slut är det så här, okej, det enda som kommer rädda den här besvikelsen som jag får av världen, det är bara att vara modig hela tiden. Mm. Vara modig, våga göra saker, våga gå mot pol. Lite nästan för att jävlas 50% av gångerna. Men lite det där underdogstuket. Jag hörde att du sa det lite i början när du pratade. Nu är vi inte så där att vi slår upp. Och det stör mig. Det stör mig jävligt mycket att RMH har blivit någonting, eller blev någonting som att inte slog uppåt längre. Mm. Jag märkte det av mailsen som jag fick av massa ungdomar som var så här, shit, jag vill signa till ert bolag. Jag var så här, what? Jag var så här, nej, det har blivit fel. Du vet, så här. Alltså, det är bra att lägga ner och starta någonting nytt och bara... bara berätta historien återigen men på ett annat sätt typ. Mm. Och det är det som sammanbinder oss tre också väldigt mycket. De här två bröderna bredvid mig är väldigt modiga också. Jättemodiga, absolut. Väldigt mycket. Alltså, så det är, man måste ha såna här sporrar med varandra. Alltså. Mm. Jag vet, senaste året i alla fall så har jag haft väldigt mycket samtal fram och tillbaka och det gör en modig när man vet att så här, det finns en där som gör exakt likadant som jag skulle göra. Nu så här på rak arm, jag sitter här och jag är helt full av kärlek. Jag sitter och frodas, jag älskar verbala utlägg och sådär. Men en sak som jag redan känner att jag är modig nu. Alltså på gud, så här, imorgon vill jag typ hitta någonting nytt att göra. Jag lägger ner er grabbar. Bara så ni vet alltså. Göra... Håll koll på honom alltså. Load out alltså. Nej men på tal om mod. Det är precis en RMO nu. På tal om mod, tack bror. På tal om mod och sådär. Kommer in på dig bara, Kat. Jag läste någonstans om... Du gav mig en jättestor tankeställare. Det här med ordet... får jag säga det? Ja, absolut. Färgad. Ja. Berätta. Vad står det för dig? Jag läste någonstans att du liksom...
Ja, just det, var den här Svenska Dagbladet artikeln, ganska, va? Det var ganska coolt utlägg. Ja, tack, jag uppskattar det. Alltså, jag tittar ju väldigt mycket på ord och, och begrepp och formulering. Jag har alltid varit en sån här språknörd när jag var liten. Jag läste typ Gummitarsan säkert 15 gånger. Gummitarsan, snubben som spottar rakt över. Ja, exakt. Gummivåfflan. Det här är my spirit, det här är my spirit animal alltså. Ja, ja. Och tillbringade stora delar av mina, alltså det var antingen på fotbollsplan eller så var jag i biblioteket. På riktigt, alltså jag hade massa förseningar i biblioteket. Jag hoppas att det är preskriberat nu och sådär. Jag snodde böcker från biblioteket. Exakt. Jag gick inte så långt, men jag fattar. Jag tycker att när det kommer men bror, jag var tjuv. Nej, måste man sno böcker? Åtminstone om man ska sno böcker. Eller? Ta tillbaka det där. Men så i samband med det så har jag intresserat mig jättemycket för vad ord gör med oss, vad vi gör med ord. Mm. Jag tänker på ord och begrepp som så här skyltfönster till att förstå ett samhälle, till att förstå historia, till att förstå maktrelationer. Alltså, man kan göra väldigt mycket med begrepp. Ibland kan man vara överdramatisk och språkpolis, som jag är också. Sitta och anmärker ord hela dagen. Jag har varit en sån tidigare. Du bara skade, skärde. Ja, men lite så. Jag har liksom en gammal besserwisser i mig. Ja, så att jag tittar jättemycket på det. Men sen just färgad är en reflektion av hur... Han är så hal. Det var en shade, eller? Var det en shade? Lite. Förlåt. Nej, men i alla fall, vad gäller begreppet färgad så är det så här. Jag jobbar ju väldigt mycket med normer och så. Det är ett ord som den utgår ifrån en vithetsnorm. Den utgår ifrån att människor som bor i vita kroppar är ofärgade. Mm. Och därför är ett naturligt tillstånd. Det vill säga att det är bara människor. Mm. Medan andra människor anses... Alla har ju en färg, om vi tänker på det. Absolut. När jag var 8 typ, så sa min dåvarande lärare, berättade en historia och så nämnde hen att det var några färgade. Mm. Och jag ställde en fråga, så här, vilken färg hade de? Mm. Wow. Det blev dålig stämning. Jättekonstig stämning, kan jag exakt, tänka mig. Och sen dess har jag varit en person som skapat dålig stämning. Men till lärarens, för att vara ärlig också, tog det på rätt sätt, förstod att så här, gud vad korkat. För många gånger så använder vi ord utan att reflektera kring det. Vi använder dem för att det är så det används. Och de flesta människor som är hyggliga och så här respektfulla, om du säger så här, det här ordet representerar det här, det här ordet bär på en sån problematik, eller det här ordet är laddad med negativa konnotationer. Så generellt, du tar ett steg tillbaka, backar och säger, jag ber om ursäkt, jag ska tänka på det. Om du inte gör det, så är du, då är du en asshole. Mm. Helt enkelt. Så det är ett ord som fattiglapp till exempel. Hur många har sagt det eller hört det någon gång? Alltså, jag tänker att vi alla har gjort det. Men ordets historia kommer från en period när samerna i Sverige blev koloniserade och utsatta för förtryck. Och de blev fattiga på grund av att, ja men precis, då börjar man kalla dem för fattiga lappar. Så det är ett ord som har liksom, den har sin historia i en rasistisk, alltså en rasistisk idévärld, och det är liksom, det här är produkten av en sån värld. Och den säger väldigt mycket om världen. Den säger väldigt mycket. Det kan vara både ett nyckelhål till att förstå det förflutna, men det kan också vara ett skyltfönster att förstå idag. Mm. Så man kan göra otroligt mycket spännande grejer med ord. Och det är samma sak med färgad. Det är så här, också att den har en sån historia. Mm. Man använder den för att segregera och förtrycka och marginalisera människor. Så att, men framförallt så är den väldigt den är inte normkritisk, utan den utgår ifrån en norm, och du ser att andra är färgade, men alla människor har en färg. Alla människor. Så det gäller liksom att sätta fokus just på normen, för att man ska kunna se orättvisor och skevheter i samhället. Så det var därför jag reagerade på det. Och det är många gånger jag har hört att folk refererar till mig som färgad, och då reagerar jag. Ibland frågar jag bara vilken färg då, och då blir det, då märker man också hur... Men så är det okej då om man säger svart? Alltså jag brukar, alltså okej, alltså ord är ju kontextuella. Ja. De är ju väldigt, alltså det funkar i vissa sammanhang. Precis. Men generellt svart är gångbart. Det är gångbart. Alltså i de situationer vi behöver använda det. Nyckeln är egentligen kontext. Det är alltså, så här, när är det relevant? Jag brukar snacka om två saker. Ja. Är det relevant? Är det rättvist? Ja. Så om det inte är relevant att nämna en persons kön, absolut, eller rasmarkör eller hudfärg, då är det inte det. Jag har varit i situationer där folk har sagt att det var två invandrarpojkar. Ja. Det hade ingenting med historien att göra. Precis. Jag frågade, vad som hade det står historia? I tidningen när det händer precis. Saker. Det är därför, det är det jag jobbar med väldigt mycket. Jag tittar på när använder man vissa begrepp och varför. Om du ser invandrarpojkar, den första frågan är, hur vet du att de var invandrarpojkar? Mm. Det är ett. Och två, varför var det viktigt att nämna? Mm. Och då blir personen som säger det tvungen att förklara sig. Och kanske lite kränkt. Ja, det finns absolut stunder. Det är bra ju. Finns stunder av kränkthet också. Tankeställare. Ja, precis. Och det är det jag menar. Så här, när du får kritik, det gäller att ta till sig istället för att ta åt sig kritik, brukar jag säga. Mm. Och sen kan konversationen fortsätta. Jag tycker vi kan bli bättre på att be om ursäkt och säga, jag gjorde fel, jag sa fel. Låt oss gå vidare. Nej, för jag har ju haft en jätteovana under mitt liv. Ignorance kan väl jag kalla det. Och kanske self-hate-komplex. Att liksom kalla mig själv för N-ordet och andra för N-ordet. Och sen så har jag liksom, okej, och så min mamma bara, hallå,
Du vet, och hon har ju belyst det, så sluta använda det hemma. Och sen med polare har man ju liksom använt det för att vara lite läcker och cool och sådär. Och ibland så, faktiskt än idag, så slinker det ur mig. Men då kommer ju den här skammen. Men nu har jag ju gått så längre så att jag håller på att lära mig. Jag lär mig varje dag. Så färger ska jag också tänka till med. Alltså, och det är egentligen det. Det handlar bara om att tänka till. Att så här, det finns vissa människor som säger så här, ja, men vi har alltid sagt det. Mm. Till exempel om N-ordet. Men du vet, för ett par decennier sedan så sa vi lögare dag istället för lördag. Mm. Jag vet inte hur många som känner till det. Men man sa lögare dag istället för lördag. Ja. Alltså språk är dynamiskt och det är föränderligt. Varför är det så att vi fastnar vid vissa ord och inte vid andra? Det säger väldigt mycket om ordets politiska laddning och för att det handlar mer om maktdemonstration än någonting annat. För att hur många Facebookgrupper finns som säger att det ska fortfarande heta lögardag? Lögardag. Exakt, så jag menar det är L-skog. Många människor har såhär luddiga agendor när de ska såhär, bevara ett ord och så vidare. Så jag menar, ord förändras, vissa ord de förändrar, de får en annan valör och andra ord de sätts upp i ljuset och man problematiserar dem och så vidare. Så det är bara så här, jag tycker man ska ha en öppenhet kring kommunikation generellt. Mm. Tycker du att världen, förlåt Milad innan du börjar. Nej, allt det här som Barkat säger, Barkat kommer släppa den första, om inte en av de första, men troligtvis den första boken som handlar om normkritisk kommunikation, om de här frågorna. Och han kommer ha en betydande roll i Sverige gentemot kommuner, myndigheter, företag, hur de kommunicerar rörande de här frågorna. Och jag är verkligen stolt över honom att han kommer liksom kodifiera alla sina tankar i skrift på ett sätt som bemöter människor som inte förstår de här sakerna idag. Och han har en deadline och den deadline får han sätta själv. Men jag sätter lite press på honom. Tack för ångesten, broder. För han behöver det. Istället för att sitta där och spela in podd, jag borde bara hem och skriva. Grejen är så här, den här boken är extremt viktig. Alltså den är extremt viktig för vi har ett stort behov av kunskap och kompetens och upplysning och folkbildning och utbildning inom de här frågorna. Alltså mer än någonsin idag. Och Barkat, det han inte har sagt är att han träffar ju på aktörer, företag, kommuner, myndigheter som alltså behöver den här kunskapen. Och den här boken, den kommer heta, jag vet inte vad än, men jag ser väldigt fram emot den här boken och den kommer bli en väldigt viktig bok. Jag tror också den kommer bli en klar viktig. Alltså, ja. Alltså du är klar. Hey, Barkat sa det först, han är klar. Jag måste ställa en fråga till er. Det är en hashtag. Det är en hashtag. Hashtag klar, det är en hashtag. Barkat. Vi gör inte en ny grej istället för klar. Vi säger, där, du gör en Barkat där, bror. Du vet när till exempel vi hämtar Ison eller något sånt där del 2. Du är Barkat. Vi bara, Ison, du är Barkat nu alltså. Hey, om ni känner att det är lämpligt, vem är jag och säger ingen nej? Asshole utan bara katt. Ja, men tillbaka till lite allvar sådär, världen idag, för det känns som ni är aktörer inom världen, alltså inte bara i Sverige, alltså det är så här förändra världen mode på E3. Känner ni känslan? Absolut. Gör ni det? Väldigt mycket förändring. Det är bara katt mode här inne. Förändring. Är världen, hur är världen idag? Alltså det är en existentiell fråga. Alltså jag måste ställa den frågan. Vad har du för syn på världen? Enligt mig, vi lever i en tid där systemet har format oss över hela världen. Men mycket här i västvärlden som vi lever i, där vi är ganska bedövade och nedsövda. Alltså kunskapsmässigt, vi har inte fått de kunskapen vi förtjänar. Mm. Vi har inte fått de pengarna, resurserna vi förtjänar. Mm. Många av oss är segregerade. Mm. Våra föräldrar kom hit, de blev segregerade, diskriminerade. På olika sätt, de fick inte jobb och så vidare och så vidare. De har dödat sig själva för oss. Mm. Men nu lever vi i en tid där vi börjar vakna. Mm. Och det är väldigt intressant att se hur vi börjar navigera oss upp och klättra upp för samhället och göra det på vårt sätt. Och det är det jag tror, inom de närmaste kanske 20-30 åren, vi kommer se en stor skillnad i de som är längst upp. Positiv eller negativ? Positiv. Vi kommer ha mörk tid framför oss med allting som händer med innan ordning kommer kaos. Rasism, nazism, högerextrema krafter och så vidare. Ordning, kaos med beskrivningen som du tilltalade och så. Men jag tror långsiktigt, alltså vi kommer, många av oss, alla i det här rummet, alltså vi har väldigt mycket passion, drömmar, kunskap. Mm. Om vi bara fullföljer det,
vi kommer hamna på topp och vi kommer verkligen inspirera människor och förändra det här samhället. Det är min tro, det är min övertygelse och den ger mig väldigt mycket kraft varje dag. Och många säger att jag är naiv och blind och så här, men den naiviteten, om man ska kalla det så, har gett mig kraft i att tro att ingenting är omöjligt och speciellt ett bättre samhälle som är mer inkluderande, jämlikt, jämställt och så vidare. Så vi kommer ha en svår tid framför oss, men det viktigaste är att vi står rakryggade, utbildar oss, gör det vi drömmer och brinner för och kämpar för någonting vi älskar och aldrig ge upp och hålla varandra hårt hand i hand. Så hashtag Milad sa. För grejen så här, Milad, lite grann så här, när jag hör du pratar, det är så, man blir som lite trollbunden. Jag går tillbaka till någonting nästan negativt, men det har ingenting med det att göra. Nej, men bara Adolf Hitler hade ju en förmåga att bara trollbinda sin publik. Absolut, men missförstå mig rätt nu. Nej, han liksom trollband sin publik med det jag sa, och det han sa var ju ingenting som var bra av rang. Men du är en ytterst grym föreläsare och jag ser på dig, jag hör på dig och jag känner i rummet när du pratar. Var kommer det ifrån? Jag växte upp som introvert. Väldigt blyg, väldigt tystlåten, vågade inte titta människor i ögonen och så. Och jag tror jag hade, eller inte tror, jag hade en dröm om att kunna förmedla saker. För jag såg hur mycket ordets makt i talform kunde verkligen förändra ett rum. Mm. Och den saken har jag liksom grubblat över. Så jag bestämde mig när jag var 16 att jag skulle bli en hyfsat bra talare och kunna förmedla saker med ord. Mm. Så retorik och förmågan att, det du beskriver, trollbinda människor har varit en dröm för mig att kunna bemästra och verkligen kunna påverka ett rum. Och föreläsningar och talande för mig har blivit min centrala plattform. För att delvis träffa de här personerna, träffa de, Amir och Helja som jag startade skolan med, stiftelsen med, och kommer använda som en plattform framöver för att människor behöver inspireras, människor behöver höra att det finns potential och möjligheter. Människor behöver höra att det finns personer som kan uttrycka sig och liknande. Och att det finns personer i vårt samhälle som förtjänar ett bättre liv. Och vi får se vad som kommer skall, men jag kommer tala resten av mitt liv, absolut. Milad, ja? När vi pratar nu om att tala. Ja? Du har ju talat för TED. Alltså TED Talk, ja, eller? Ja, i Almedalen, TEDx då. Ja, så, ja, det, vad ska man säga? Det är typ som en... Det är en så här, vad ska man säga, en falang av TED, ja. En lokal version eller nationell version och så. Men det är ju en väldigt stor grej ändå. Alltså TED är ju en jag kan tänka mig att alla som håller föreläsningar och talar liksom, det är en jättestor plattform att... Absolut, men jag ska säga så här. Mm. Jag har talat på stora scener. Jag har talat för 5 000, för 10 000, för 50 000på en och samma gång, absolut. Mm. Men de bästa upplevelserna jag har haft och den största äran jag har fått, det är att tala för unga människor som bor i våra förorter, som inte känner sig, du vet, trygga, älskade, diskriminerade. Det är det jag brinner för egentligen. Och när man ser i deras ögon och förhoppningsvis kan man bidra till någonting i deras liv så att de tänder till, så att de vill, så att de inte känner sig liksom nedtryckta. De är nedtryckta, men de bryter sig loss. Och det är det där jag vill göra. Det är därför vi startar skolan, för att kunna ha en stadig, långsiktig plattform. Vi kan göra det varje dag, brorsan. Varje dag, varje morgon, varje eftermiddag. Vi kan peppa dem, vi kan ge dem kunskap, vi kan ge dem förutsättningar. Och den här skolidén, den kommer sprida sig runt omkring i hela Sverige. Och jag är väldigt tacksam över att jag får vara med i den här så kallade rörelsen som vi har skapat. Mm. Och den skapar lite friktion. Alltså, alla gillar inte den. Alltså, vi har fått mycket kritik, motstånd och liknande. Men vi ger inte upp. Vi står för vår sak. Vi älskar det vi gör och vi älskar de här barnen och familjerna i synnerhet. Precis. Det är det som är viktigast. Men jag läste en intervju med dig. Och då säger du att lika barn leker bäst, men olika barn hittar på de bästa lekarna. Ja, exakt. Kan du utveckla lite vad du menar med det? Det handlar om att vi har i företagsvärlden, näringslivet, även alla sektorer, kommuner, myndigheter, regering, arbetsplatser, organisationer, ideella, så söker vi oss till människor som liknar oss själva. Och
den vikta homogena gruppen som har makten i Sverige har inte tidigare sett att olikheter kan bidra och ge kompetens till att verkligen utvecklas och bygga upp ett bättre samhälle. Mm. Så det här citatet handlar bara helt enkelt simplifierat om att alltså vi alla behövs. Mm. Alla vi olika, oavsett bakgrund, etnicitet, hudfärg, religion, sexualitet, läggning, identitet, förutsättningar, klass, allting. Vi är alla viktiga, kön och så vidare. Så det är det vi behöver titta på. Att om vi ska bygga upp ett inkluderande samhälle. Mm. Och det här kan Barakat prata mycket bättre om än vad jag kan. Mm, mm. Jag är bara så en inspirerande föreläsare. Tveksam, tror jag. Men, en annan grej som lite faller in på det vi har pratat om. Och det är liksom att ha en identitet. Mm. Det är extremt viktigt. Mm. Liksom alla vi måste hitta. Man hittar sin identitet med tiden och sådär. Mm. Men jag vet inte, uttalar jag för mig själv i alla fall. Men här i Sverige så är jag en invandrare. I folks ögon i alla fall. Mm. När jag åker till Iran, då är jag en svensk. Mm. Hur känner ni med det? Har ni varit tillbaka i... Den här frågan är som, Barakat, som, den är som gjuten för Babak. Är det så? Ja, det här är kulturministerns spetskompetens. Jag vill höra lite vad du tycker, Babak, om det där. Känner du igen dig i det jag säger? Alltså, jag hittade min identitet faktiskt förra året när jag var 34 år. Det var första gången jag någonsin kände mig trygg i mig själv och vem jag är och vad jag står för. Under de här åren, just på grund av att mina föräldrar flydde, vi hamnade i Sverige, jag har gått igenom rasism på alla möjliga håll, inte bara från svenskar utan från alla möjliga håll. Man har blivit, kommit upp med väldigt många olika folk med väldigt många olika nationaliteter. Och jag började redan tidigt tänka på det väldigt mycket. Just det här i, som jag sa, besvikelsen som jag kände väldigt mycket var så här, hur kan folk som har flytt krig och etc. få den här hatet mot sig, hur kan till och med de som har flytt krig och etc. visa hatet mot varandra. Sen, det tog mig nog så att 14 år innan det dök upp för mig vad det egentligen var. Jag under min korta livstid så har jag bara för att hitta identitet. Jag har varit muslim i 1,5 år. Vet jag, bara, hela min vardag gick ut på att studera Koranen, gå på skola och etc. Jag har varit punkare i 1 år där hela min grej var på att gå på konserter och bara släppa loss. Jag har varit i väldigt många olika skepnader hela tiden bara för att hitta mig själv. Och till slut, jag föll tillbaka på att så som världen är idag, det är inte till för att för flyktingar, för krigsbarn, till att hitta identitet genom att se sig själv någonstans ett med samhället. För att samhället är inte byggt på det sättet. Det är inte någonstans byggt på att jag ska kunna hitta min identitet väldigt tidigt. Jag blir till och med inkastad med flera olika andra som inte har några identiteter alls. Och till slut vi står där 20 själlösa barn som försöker genom olika sätt hitta sig själv. Förra året så började jag läsa om just den benämningen Third Culture Kids som kom till 1950-talet av amerikanska professorer och det var deras benämning på missionärs- och ambassadörsbarn. Det skulle någonstans, amerikaner är väldigt bra på det där, de måste sätta ord på allting för det är så de känner sig så här, välkomna, de känner sig bra typ. Så då var det så här, för amerikanska barn som åker till olika länder och med sina föräldrar, ambassadörer etc. De kallades för Third Culture Kids. Så jag gillade namnet. Jag började någonstans känna så här, shit, okej, vad fan. Jag känner någonting här i min mage. Min magkänsla är allt. Så jag började känna någonting i min mage. Jag bara, fan, jag gillar det här väldigt mycket. Så jag började skriva det väldigt mycket i böcker. I bara var som helst, skriva det någonstans. Bara för att uttala det för mig själv att det finns. Läser du mycket böcker, Babak? Förlåt. Nej, jag kan. Ja, nej, jag kan. Jag försöker skriva om saker och ting som kommer upp för mig. Jag försöker skriva om dem i samma bok kanske 60, 70 och 100 gånger. Bara för att övertyga mig själv till att säga, okej, det här var en rätt känsla på något sätt.
Så när jag började söka mig djupare mot Third Culture Kids och började berätta det för folk, så kände jag någonstans i så här, shit, samma grej som jag kände i hela mitt ansikte, jag känner det för de människorna som jag pratar med också. Jag känner att så här, shit, okej, okay, det här Third Culture Kids, det handlar inte om någonstans att jag behöver hitta identitet i min persiska eller min svenska tradition eller kultur eller vad som helst, utan jag kan hitta den i de kamraterna som jag växte upp med, i den nya sättningen av hur världen ser ut, i hur jag kan känna mig trygg med dem någonstans, är att så här, shit, jag kan verkligen vara mig själv med de här kamraterna mer än jag kan vara någon annanstans. Det är bara det att vi aldrig fick en titel på vilka vi är. Vi fick titel flyktingbarn, vi fick titel andra generations invandrare, vi fick titel nu senaste mellanförskap. Sådana grejer som aldrig, du vet, vem bryr sig om de här titlarna egentligen? Alltså vem kallar sig själv för en andra generations invandrare? Det är konstigaste jag hört någonsin. Så för mig personligen, förra året när jag började dyka djupa in i Third Culture Kids, så kände jag så här, shit, jag bildar ju min egen, det är det jag sysslar med hela tiden, den här kulturen som jag har, alla de här tankarna, alla de här sättet som jag vill förmedla saker och ting med, det jag har bara lärt det av mig själv. Jag har tagit delar av den svenska eller persiska traditionen någonstans, jag kan båda språken, jag kan läsa och skriva på båda språken, men jag kände direkt att så här, shit, om jag inte kan det på flera olika språk, jag kommer vara marginaliserad i världen om ett par år. Så shit, det här är nya sättet, det här är det sättet som jag borde identifiera mig själv med och mina kamrater. Och då kommer vi in lite, förlåt jag pekade fult, grymt svar bara, då kommer vi in lite på det du sa, alltså lika barn, lika bäst men olika, lika bättre, alltså det känns lite, ja, man kan göra en remix sådär. Det handlar mycket om att skapa sin egna identitet, du vet, det man vill, det man står för, det man brinner för, göra saker på sitt sätt, och det är det samhället vi behöver bygga mer än någonsin. Så all eloge till Babak, all eloge till Barakat, och ni också, dig framförallt också, ni också som gör saker på ert sätt, verkligen, alltså förstår du vad jag menar, alltså, bara att vi sitter här, bara att ni är mobila, gör er grej, bjuder in de här personerna ni gör till er podd, allt det här, du vet, det har inte funnits förut på det sättet. Nej. Så försöker. Det är det, vi försöker krossa murar, gränser, begränsningar och allting. Och som avslutande ord kommer Barakat Gebrehawria. Hashtag Milatso. Han såg mina fingrar. Alltså. Jag försökte langa mikrofonen lite diskret. Bror, du har tjock många tittar. Inte en enda av det. Jag ser att det är bra aktivitet. Barakat, innan du säger, du sa ju det, du bara, jag kan inte mycket om hiphop, så här, men jag vill komma hit ändå. Men det är just det, så här, det är just det vår grej är. Vi vill inte fastna på hiphop. Liksom. Vi vill hämta entreprenörer, idrottare, eldsjälar liksom, ja, som er tre, precis som er tre, som absolut hjälper folk och förändring liksom. Verkligen, jag känner att det ni gör faktiskt, det har saknats länge, så ni har verkligen fyllt i ett vakuum. Alltså, du kallar det här för Breakfast Club. Ja, jag tänkte att det är svenska Breakfast Club, men alltså, jag använder den referenspunkten jag har, men jag älskar Breakfast Club, jag kollar på det hela tiden. Frukostklubben, det blir skitbra. Men jag tänkte på det, alltså, det här som vi pratade om, alltså, det här med identitet, att jag ska bara sätta på sig och filma mig själv här nu. Men det här med identitet, du nämnde det här, att här kallas jag, ses jag av andras ögon som invandrare, och när jag är i Iran, de kallar mig för, alltså jag känner igen den känslan, jag känner igen den här third culture, jag har läst väldigt mycket så här postkolonial litteratur, och där brukar man snacka om det tredje rummet till exempel, och jag läste en gammal antikolonial författare som heter Frantz Fanon, som inte, han lever inte längre, men han använde ett ord, han brukar säga en zon av icke-varande. Alltså a zone of non-being. Och jag tycker att de här bägge grejerna, de är väldigt träffsäkra, för de beskriver många människors positioner och känslor. Och egentligen i den bästa av världar, där det inte finns makt, där det inte finns gränser, där det inte finns förtryck, där det inte finns intressen att bibehålla nationalstaten på ett så här snävt och exkluderande sätt, då definierar vi vår egen identitet. Vi bestämmer vilka vi själva är. Och det är det jag älskar med Third Culture. Det handlar ju om att ta tillbaka det. Det handlar om att jag ska avgöra vem jag är. Right? Men det är också det som du säger. Att även om jag skulle säga att jag är Barakat, jag är en individ, jag har multipla identiteter. För generellt är det så. Ingen av oss är fast i en statisk identitet som det kan låta som. Alltså när man säger att någon är invandrare, förutom att det är avhumaniserande och att det är extremt kollektiviserande, så drar det bort all komplexitet och individualism från människor också.
Alltså vi fråntas vår rätt att vara individer och alla vår komplexiteter. Du kan vara en person som bor på Södermalm och som har ursprung i Tensta. Den här personen är jag, det kan jag avslöja. Nej, men det är inte så enkelt som vi gärna vill få det se ut som. Problemet är att det problemet som finns och som jag tror vi alla på olika sätt jobbar emot, det är att och även om du skulle säga det här är jag och jag är en komplex individ. Alltså, jag är en individ, inte en invandrare, brukar jag säga, right? Mm. För det är en social konstruktion, det är en idé. Och problemet är inte bara att jag kallas för det, det är att jag behandlas som det. Mm. Så du behandlas, du bemöts och du betraktas som en person som är invandrare. Och där medföljer en hel del diskriminering, att du inte har en chans att komma in på arbetsmarknaden på samma villkor. Det finns massvis med forskning och vittnesmål som visar det här. Mm. Och i det andetaget så tror jag också att när vi pratar om det här med lika barn lekar bäst, de bästa barnen lekar de bästa lekarna. Förlåt, jag korrumperade. Lika barn lekar bäst, men förlåt, olika barn hittar på de bästa lekarna. Fucking kidnappare. Jag var inne. Passionen. Vi har dödat den där. Jag ber om ursäkt. Hashtag Milas har följt. Vi brukar prata väldigt mycket också om att man måste ha ett eget ansvar. Det är lätt hänt att det ändå blir lika barn som lekar bäst. Som lite grann i det här rummet. Vi är liksom 6-7 snubbar. Jag menar, vi måste också ha ett sånt här ansvar. Att även vi som jobbar så antirasistiskt eller inkluderande demokratiskt, det finns också en risk att du mailbondar som det heter, eller du skapar så här rum där det är mest snubbar eller alla typ har samma sexuella läggning och, så det finns något som kallas för Anderskretsloppet. Jag vet inte om ni har hört det. Aldrig tidigare. Jo, men Anderskretsloppet är i alla fall en jävligt skarp person som jobbar med jämställdhet, Amanda Lundetaget och hon. Så om ni vill bjuda in någon, bjud in henne alltså. Amanda Lundetaget, finns en annan som heter Seher Yilmaz som är ordförande för Rättighetsförmedlingen. Jag bara gör några shoutout. Bra, många. Ni kan bjuda in som pratar bättre om det här än jag. Så jag lånar deras idéer och deras kunskap, men hon berättar om att det finns fler chefer som heter Anders än är kvinnor. Faktiskt. Och därför pratar man om Anderskretsloppet, därför att Anders rekryterar Anders som rekryterar Anders, det tar aldrig slut. Och det är de här grejerna som sker i informella rum, i bastu, korridorrekrytering, kompisrekrytering och saker. Som gör att vi inte reflekterar över vilka att vi inte ser över vårt sammanhang. Vilka bjuder vi in? Är vi själva trogna våra egna ord? Alltså jag pratar 100% till mig själv nu. Det är, hur gör jag när jag ska anställa folk, när jag anlitar? Vilka människor är det jag vänder mig till när jag har problem? Mm. Vilka människor är det jag delar information och nätverk med och så vidare? Så jag tror att det finns ett starkt individuellt ansvar där. Att vi alltid tänker på vilka privilegier vi har, vilka positioner vi har och vilka kroppar vi bor. Och hur det påverkar våra livsval, men också påverkar andra människors möjligheter att delta i det som vi bygger tillsammans. Mm. För vi är alla byggare. Mm. Ni har hört att vi pratar om plattformar, stärka, skola för helvete. Han har startat en får man säga? Jag ska inte missbruka det bara en gång, okej? Han har startat en fucking skola. Han är klar. Jag har hört han har pratat om det här innan jag kände det och så här, även när du skulle starta det, apropå att vara ödmjuk. Du vet, han har pratat om skola och det här pratandet ledde till en handling. Och det var en skola. Det är en skola oavsett hur man, alltså det går aldrig att ta ifrån det. Och det är en handling, det är på riktigt. Du vet, så att jag tappar bort mig där mitt i passionen, jag vet inte exakt min tråd var, men det är det här med identitet, det är att ambitionen är att bestämma vem du själv vill vara, men också att inte hindra eller blockera för andra människor att få vara sig själva till 100%. Du kan inte vara antirasist och homofob. Det går inte. Du kan inte säga att du är för normkritik och inkludering och vara sexist, eller åtminstone bära på sexistiska idéer, och framförallt göra dig skyldig för, det är inte så mycket att du är eller inte är rasist eller sexist, det är vad du gör. Det är dina handlingar, det är effekten av dina handlingar som spelar roll. Du kan gå runt och säga att du är färgblind och du vet, jag har sagt själv så här, men hur kan jag vara sexist, jag anställde precis en kvinna och sånt där. Det spelar ingen roll, det är summan av dina handlingar, effekten av dina handlingar. För folk fastnar vid intentionen. Jag menade inget illa. Fair enough. Men effekten av ditt handlande, det blev diskriminerande. Det blev exkluderande. Så jag tror väldigt mycket på att liksom skaffa sig kunskap, vilket vi alla försöker hjälpa till med på olika sätt. Och sen ta ett individuellt ansvar också för att lösa systemproblem. För du pratade där om system och så vidare. Så jag tänker att viktigt att bara så här, ta med. Jag tar med det varje dag för mig själv och tänker så här, okej, bara för att jag går runt och är demokratiagent och jag kan, alltså, vet att jag
har en sammetskavaj på mig. Det har inget med saken att göra. Men och går runt och pratar om demokrati hela dagarna. Det gör inte att jag är immun eller vaccinerad från att själv delta i diskriminerande processer. Mm. Så jag tänker att man ska ha med sig det hela tiden. Det är fett viktigt. Och vi pratar om sånt här dagligen. Jag kan ringa till han eller till Babak och säga att jag är lite orolig över det här. Vi pratar också om våra rum. Hur skapar vi våra rum? Så det ni har där, det är någon form av handledning. Alltså, så där jag jobbar på ett behandlingshem och vi har ju handledning var tredje vecka för att det är så mycket känslor och så. Man jobbar med personal på olika sätt och så är det ungdom alltså, och sådär. Så då har vi en handledning och för mig är handledningen som någon form av en space där vi får liksom ösa ur oss till korta kommanden men också liksom, så känslomässigt. Liksom lite som en... Ja, men prata om det. Jag tror man ska omge sig med det som kallas för critical friends. Att man ska omge sig med människor som inte tycker som du, som inte har samma erfarenheter som du, som inte bor i samma kropp som du, som kan checka dig när du gör saker som, alltså, omedvetet. Mycket av diskriminering sker omedvetet och undermedvetet. Vi gör inte det för att vi vaknar upp imorgon och tänker så här, idag ska jag diskriminera sex rasifierade, jag ska vara homofobisk 7 gånger. Det finns de som gör det också. Men jag tror generellt inte att människor är lagda på håll. Vi gör som vi alltid har gjort och då får man alltid samma resultat. Och om vi omger oss med människor som har liknande preferenser som oss och som har, bor i liknande kroppar och kommer från samma områden som oss och har så här, liknande erfarenheter, så är risken stor att vi exkluderar utan att vara medvetna om det. Så att det kan vara världens bästa person. Det blir Anderslöpet. Ja, vi riskerar att skapa Barakat-kretsloppet. Jag får tänka på det, vilket i och för sig är ganska... Det är ganska bra grej. Jag skulle vilja ha en Viktor-lopp. Viktor-kretsen. Men vi fixar det snart, Viktor. Gör det, för exakt, fan. Alltså, min långrandiga poäng i det här, det är bara liksom att det finns saker att göra. När vi pratar om så här, hur vi ser världen, jag ser problemen. Jag ser nazismen växa, jag ser diskrimineringen öka, jag ser segregationen, hur den liksom nästan cementeras i staden och i andra storstäder. Vi ser det här, men det är också superviktigt att se lösningarna, vara konstruktiv, hjälpa varandra, stärka varandra och förstå att problem är till för att övervinnas och att det går att göra feta grejer. Trots att man har mycket emot sig. Tom, det du gör med kidsen och det du gör med dina kids på Third Culture Kid, det är att vi har en roll att spela. Och jag tar gladeligen på mig det ansvaret. Det betyder inte att jag på något sätt är felbar, tvärtom. Men jag tar gärna på mig det, för det är många som hör av sig och säger att du är inspirerande och du är en förebild. Och det är ärligt talat det finaste som jag kan få höra. Det är fantastiskt. Alltså, det är... Jag har lärt mig mödan värt, alltså. Det är mödan värt. Det är en sån bra bekräftelse. Så att... Nu ska jag vara tyst. Ni måste nej. Vet du vad grejen är? Var inte tyst för att man ska inte liksom stoppa någonting som går bra. Viktor, vi har vinnande koncept. Vi måste avsluta. Börja. Vi har några minuter på oss. Hur menar du nu? Du vet vad jag menar. Det är det värsta man kan säga till han, tror jag. Ja, det är bara sanningen. Nu kommer jag i alla fall av mig, men nej, men man ska inte förstöra ett vinnande koncept. Så att, varför ska vi avbryta dig när du pratar? Men nej, hör det. Det är några hatare i rummet. Ingen nämn, ingen kläm, va? Han är alltid sådär. Så sticka in. Kör på. Nej, men det, alltså, jättefantastiskt att ni kom hit, grabbar. Faktiskt. Är det så jag ska säga? Alltså, för så här är det. Jag... sen Babak bara, jag ska ta med mig 2 arkadash hit och dit, och de ska, och så jag bara wow, och så kollar jag upp er lite grann och jag bara, det här kommer bli väldigt speciellt, för att vi har fått en stämpel av att vara en urban hiphop, alltså inte ens urban utan bara hiphop pod orten. Många av mina svenska kompisar, jag har många sådana som bara, nu var jag sån, de var min bror, alltså fan, det är bara en så här. Jag bara, nej, men vi, våran podd är väldigt bred och våran plattform är en plattform där alla ska kunna komma till tals. Det har varit mer, alltså, vi har hämtat de som vi har kunnat hämta. Mm. Det har inte varit någon tanke bakom att ska vi hämta den. Utan vi har ringt 1-2 samtal och han kommer imorgon. Hejde, vi kör. Eller han kommer på onsdag. Men det jag vill säga med det är att det här var jätteviktigt för oss. Verkligen. Och jag tror att det är berikande, alltså, det är så, för det är sådär att vi måste hämta i alla fall Milad och Barakat igen. Babak, han kanske kommer nästa gång när han lägger ner den här nästa grejen. Nej, men vi måste spika. Vi har gett dem 2 hashtags. Ja, ni har ju skapat 2 nya hashtags. Hashtag klar finns inte längre. Hashtag Milad sa. Hashtag vad var den andra? Hashtag Barakat. Den är inte ens en hashtag. Det är bara Barakat. Vi ska göra Barakat på det här. Och tack för att ni kom. Men grabbar, vänta. En sista grej. Ja. Sista, du vet hur vi avslutar, Viktor. Kan ni liksom bara, framtidens ungdomar, kan ni säga till dem någonting?
Absolut. Innan vi säger det, först och främst tack för att vi fick komma hit. Vi vill gärna att ni fortsätter göra er grej, utvecklas, ta det här till nästa nivå. Vi alla tre stöttar er och hoppas att ni verkligen kommer brinna för det här. Mm. Och skjuta på oss om ni behöver några andra som kommer hit också. Tack, bra. Absolut. Tack som fan. Och till alla som lyssnar, till alla ungdomar, till alla i orten, till alla i stan, till alla överallt, landsbygden, vad som helst. Oavsett vilken identitet, bakgrund, läggning, kön, klass, förutsättning man har. Jaga era drömmar. Jag tittar i Arash kamera nu. Jaga era drömmar. Sanning där, Arash. Kämpa. Behöver ni hjälp med någonting, ni kan kontakta vi, er, alla. Spelar ingen roll, vi är här för er. Och tro på det ni brinner för. Älska livet, älska er själva, älska er nära och kära. Mm. Kämpa hårt, ge aldrig upp, ta över världen. Mm. Punkt. Vad jaur. Jag pallar inte vara efter den här killen. Kan du ta det här först? Absolut. Efter att jag hinner så här smälta. Man vill aldrig vara efter honom. Alltså. Jag är super hoppfull faktiskt för ungdomar idag som kommer upp. Alltså. Speciellt ungdomar som kommer från de här hårt drabbade ställena socioekonomiskt. Inte glädjefyllt, inte drömfyllt, inte hoppfullt, utan jag tror sjukt mycket på nästa generation som faktiskt är 18, 19, 20 år. Alltså, jag har mycket samtal. Just nu jag omger mig mycket med människor som är mellan 18 och 22. Mm. Bara på grund av att jag lär mig så sjukt mycket av dem, mer än vad jag lär mig av någonting annat. Utav böcker, utav äldre människor, förutom de här som jag alltid kan vända mig till när frågor dyker upp och är viktiga som inte jag själv kan besvara. Mm. Jag ser det bara som att det som behöver skapas för just de här är just de här plattformarna för att de ska kunna tala ut, för att de ska kunna vara kreativa. Jag håller på att kämpa för att öppna ett kulturhus ute i Kista. Vi saknar kultur ute. Alltså, hur kan ett kulturhus ligga här? Hur kan ett kulturhus ligga så centraliserad när de här orterna som är utåt behöver de verkligen mer än någon andra? Och det är de som har kultur att dela. Mm. Så jag tror sjukt mycket på ungdomarna. Och jag pratar alltid från de som är kanske 19 år som har kommit på nästa stora app till de som är 17 år och går runt och bär väst och pistol på sig. Förstår du? För mig, de är exakt på samma frekvens. Förstår du? De har bara helt olika, de har bara hamnat i olika situationer och hanterat olika situationer på olika sätt. Mm. Men när jag pratar med båda två personerna så känner jag samma hoppfullhet grej. I att så här, det finns en smarthet. Vi måste bygga den plattformen på något sätt. För att det är vi som någonstans har kommit upp och kan ha den makten någonstans. Den kulturella makten till den skola som har byggts till att Barakat åker runt och faktiskt ger hopp. Inte bara till de här ungdomarna utan till folk som ska lyssna på de här ungdomarna. För det är led. Alltså här inne, det är led. Jag ser det verkligen som en sån led. Och jag använder mig sjukt mycket av det ledet också. Jag är superhoppfull. Alltså. Imponerande, tack. Hey, tack som fan, Mila. Tack, Barakat. Bror, tack, får jag inte... jo, kör. Nej, egentligen vill bara säga så här. Nu förstår ni varför jag umgås med de här grabbarna. Till att börja med. Och jag borde ha börjat. För jag har ingenting att säga. Kör, bror. Det kommer dö. Det enda jag vill säga det är... Träna, drick mycket vatten och följ DJ Khaled på Snapchat. Jag kör, bror. That's it. Jag kan inte göra så mycket mer så. Men ärligt talat, följ era drömmar. Är det snut? Vänta. Ja. Följ era drömmar och så här, en sak som jag vill säga det är vänta inte. Nej. Vänta inte på att någon annan ska göra det åt er. Bra. Alltså det finns, du kan göra stora grejer med små medel. Vi tre är alltså levande bevis på det och vi är bara tre av väldigt, väldigt, väldigt många. Verkligen. Och om ni är intresserade av en person som ni är nyfikna på eller som inspirerar, kontakta den personen. Mm. Jag kan inte tala för alla såklart. Nej. Jag är ganska övertygad att de flesta av oss blir extremt glada. Yeah. Ibland kanske inte har tid, vi kanske svarar 2 veckor senare. Mm. Men faktum är att vi ser det här, vi blir väldigt glada över det. Mm. Hör av er och vänta inte på att någon ska göra någonting åt det utan gör det bara. Mm. Och börja litet heller, om du är intresserad av konst eller teater, du kanske inte kommer hamna på konsthögskolan direkt men börja jobba i en biograf eller någonting. Var nära din dröm. Yeah. Håll dig nära din dröm. Tung du. Men innan vi lämnar, jag tänkte bara säga såhär. Vi har en Spotify-spellista ner med oss. Vi behöver en låt var som vi kan lägga. En låt var som vi lägger. Alltså. Lägg.
De ska säga en låt va? Ja, ja, du lägger dem. Okay, ja. Vad ska jag lägga? Ja, jag lägger dem. Ja. Jag säger Kanye West, vad heter det? Can't tell me nothing. Den är där, bro. Den är redan där. Den är redan där. Den är redan där. Säg en annan till oss, för den är redan där. Är den redan där? Den är redan där. Abba, okay. Hey, följ oss, ni är med oss. På Spotify. Då jag säger... Okej, okay. Jag säger DJ Khaled, I'm the one, Justin Bieber, Chance the Rapper, Lil Wayne, Ice, vad heter han, Quavo och Lil Wayne. Ja, det är årets sommarens anthem. Du gillar den, helt klart en av de bästa låtarna idag, Kendrick Lamar, DNA. Den är där, bro, den är där, den är där. Den är där, den är där, bro. Milan, den är där, den är där. Han älskar Kendrick Lamar. Okej, en klassiker... Kanye West Power. Tung du var? Hey. Nu vi börjar Baba. Baba kvar alltså. På, allt så ljus på dig bror. Alltså. Det är fett svårt. Nej men jag skulle säga första låten på Saint Pablo skivan. Jag kommer inte ihåg vad den heter men just för att den så Kanye West. Father Raise Your Hands. På grund av den är så gospel-lik och den får mig vilja klä mig vitt. Tung. Shout out Seba the Bravo. Tack så fan allihopa. Sanning Darash här, Seba Bravado här. Alla här, glöm inte att följa, ni är med oss. Hashtag ni med oss. Hashtag Milad sa. Vi gör en barakat varje dag. Barakat_G på Instagram. Ni är med oss Instagram, ni är med oss Facebook. Snart vi finns på de här poddarna och grejer. The One Victorious. Jalla, show. Tack för idag. Bästa. Mikael Oregano, Supersonic, med det chava mexicana genom dollar, några gubbar peruana. Mani, ge mig alla dina kronor. Mani, ge mig alla dina pengar. Mani, ge mig alla dina euros. Den är det för att baba inte åker oro. För den är det när det krisar, det går prr. Kompis inga latch. Snubben av agiri ville öka bara snabbt. Trappade på grejen, gick och blandade med chack. Säger att en orörd fan man blir ballack. Lovar att jag aldrig släpper garden alla veckodagar. Aldrig ser på maken, alla hedikar och alla ses. Vi har en Marrakesh, vi har en Abiyat, vi har en den är galen. Nimbus tog av den helt ny. Den här ny Armani, här ny Ravloven. Köp ut baren, det är lugnt, vi tar den. Bro, gå hårt nu, bro, gå all in. Ge mig beats, jag har katt med alla. Jag sa alla mina vänner gillar natt. En som alla här på klubben tagit knark. Klang, bro. Jag sa alla mina vänner är som knark.